Om det jag minns är rätt, om det jag kommer ihåg är korrekt, så var det du, du som lämnade mig. Och jag var den som stannade kvar permanent. Du kastade in din handduk utan att säga någonting. Plötsligt låg den där i mitten av vår ring. Publiken satt kvar utan någonting. Publiken satt kvar utan någonting. Oh, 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 oh. Publiken satt kvar.